år. Gott nytt! Härligt att få fira på bästa sätt så här, va? Med en parmiddag. Har ni några nyårslöften? Ja, vi försöker undvika det. Du vet, det blir så tråkigt om man inte kan hålla dem. Och så blir barnen besvikna. Jag hade tänkt börja träna. Ja, det där får du gärna hålla för dig själv. Jag menar, tänk om barnen hör det. Och sen börjar inte du träna. Vad sänder det för signaler då till dem? Jo, att vuxna ljuger. Kanske det, men är ju inte jag förälder till dina barn. Men Elsa, vi har ju med några flaskor bubbel. Ja! Ska vi inte öppna dem? Nej, vet du vad? Barnen kan ju hitta korken imorgon och sätta den i halsen. Så att... Nej, vi har ingen museum i det här huset. Men du kanske skulle kunna säga till dem att inte rota runt i soporna. Vi vill inte stänga pojkarnas värld. Ja, det förstår du säkert. De måste ju liksom få utforska sådär utan att någon kommer med pekpinnar hela tiden. Här kommer efterrätten. Voilà! Ja, vi... Pratar inte vi om glass och for? Det känns så orättvist att vi ska sitta här och äta socker och gottis när inte barnen är med. Men vi kanske kan tända tomteblossen i alla fall. Tända? Nej, nej, vi har ju nollpolicy mot eld här i huset. Så att, vi vill inte att pojkarna ska få några idéer. Ja, hörni. Det är snart dags för tolvslaget. Ska inte jag gå ut och rigga raketerna? Raketer? Är du inte klok? Ja, oj. De låter ju en hel del förvisso. Ja, framförallt är de ju farliga. Och fara vill man ju inte utsätta. Barnen för. Ja, eller sig själv. Men vad säger ni? Kanske lite musik? Ja, Jag förstår. Pojkarna kan vakna. Nej, nej, nej. Nej, men pojkarna är inte hemma. De sover hos mormor och morfar i natt. Ja, så vi kan ha en vuxen kväll. Va? Tyvärr är våra högtalare sömn, så det blir svårt med musiken. Vi kan ju spela ur mobilen. Sätt den i glaset här, så blir det lite tryck. Skål, hörni.